Ja, ny bortaseger 2-1 mot Landskrona. Vad är dina intryck så här efter matchen? Jag tycker vi gör en fantastiskt bra bortamatch där vi tar tag i det från början och är klart bättre laget. Det var visserligen bara 0-0 i första halvlek, men jag tycker att vi är 1 eller 2-0 bättre om man ska vara helt ärlig. Sen i andra halvlek så börjar vi bra igen, har en jättechans direkt i början och sen från ingenstans så kommer deras 1-0 och då är det lätt att man hänger med huvudena och så vidare. Men jag tyckte man såg att grabbarna pumpar upp sig på en gång och liksom vi kör. Och vi har en jättechans som Peter skjuter utanför, kanske en minut efter målet. Och sen fortsätter vi trycka på och så kommer de här målen som vi är värda. Så att, visst, de kunde ha gjort 2-2 när Alex Nilsson var fri. Men på det stora hela så tycker jag att vi är bättre och har bättre målchanser och är lite bättre för Dan i alla fall. Så jag tycker att det är en rättvis seger. Jag hade nästan förväntat mig att de skulle ha mer boll och vara lite spelförande. Men de satsar nästan bara på omställningslägen, upplevde jag det. Det är ingenting som de vill, utan det är att vi är så pass bra som gör att de kan göra så. Sen har de några spetsegenskaper i det, så de behöver inte drabbas av panik på det sättet. Att de kan välja två sätt att spela, men jag tror också att de trodde att de skulle vara lite mer bollförare. Men när de märkte att vi var mycket bättre på det och tryckte ner dem, så såg de också sin möjlighet i att göra kontringslägen. Och där är de ju livsfarliga. Liksom. Så att, de har ju två sätt att spela och göra det bra. Liksom. Men vi gör en fantastisk match idag. Vi är utan mittbackarna, vi är utan Crespo och gör det så här pass bra. Så att, det tyder på att vi är rätt så breda. Måste ge beröm till Ajanda och Viktorsson idag, eller? Ja, det är fantastiskt. De har inte spelat ihop. Jag vet inte om de har gjort det någon gång, någon träning överhuvudtaget. Och går in och gör så pass bra som de gör. Och, det är två smarta fotbollsspelare. Och det var det vi tänkte på när vi satte ihop det här laget. Att, kommer de fixa det här konditionsmässigt? Eller kommer de fixa det på smarthet? Då, i och med att Viktorsson har varit borta en hel del. Men han är så pass klok så han sätter sig inte i några svårigheter. Och jag tyckte det var en billig varning han fick, om man ska vara helt ärlig. Men han gör en kanonmatch, tycker jag. Bondtörpen från Degerfors då, vad säger du om honom? Sixtus Samuelsson, det är kul för honom. Nu tog han chansen, han gjorde två mål, han var där han skulle vara. Och det känns jättebra att vi har målskyttar i laget nu när Crespo var borta. Och, nu gäller för han att fortsätta jobba ödmjukt och se om han får starta nästa match. Och det är Ögryta hemma och ja, då gäller det att fortsätta göra mål. Tobias Nilsson då, till sist, vad säger du om honom? Ja, jättekul, han har jobbat hårt nu, har haft otur med skador hela våren och haft svårt att få den här riktiga rytmen. Och det har sett bättre och bättre ut på U21-matcherna och det är samma där. Och han kommer in med bra kvalitet, tycker jag, den här matchen och gör en helt klart stabil, solid insats. Sen klart han tar ju slut på slutet för att han inte är riktigt van i det här matchtempot, men han gör 84 riktigt bra minuter. Tack, Alec.